Ja, das ist Familie. Ett utdrag från en lokaltidning. Okänd mördare, fortfarande på fri fot. Efter veckor av oförklarliga mord är den illvarslade och okända mördaren fortfarande på fri fot. Efter att lite bevis har funnits berättar en ung pojke som överlevde en av mördarens attacker modigt sin historia. Jag hade en mardröm och vaknade upp mitt i natten, säger pojken. Jag såg någon anledning att fönstret var öppet. Även om att jag minns att jag hade stängt innan jag gick till sängs. Jag gick upp och stängde den en gång. Efteråt kröp jag ner under täcket och försökte somna om. Det var då jag fick en konstig känsla. Som om någon tittade på mig. Jag tittade upp och nästan hoppade ur min säng. Där, i den lilla strimma av ljus mellan mina gardiner, var det ett par ögon. Dessa var inte några vanliga ögon. De var mörka, illvarslande ögon. De hade en svart ring runt om och det var då jag såg hans mun. Ett långt, fasansfullt leende som gjorde att varje hårstrå på min kropp stod upp. En figur stod där och såg på mig. Slutligen, efter vad som verkade som en evighet, sa han det. En enkel fras, men sagt på ett sätt som bara en galen man kan uttrycka sig på. Han sa: somna om! Jag släppte ut ett skrik, och det var det som fick honom hoppa på mig. Han drog upp en kniv och riktade den mot mitt hjärta. Han hoppade upp i min säng. Jag kämpade tillbaka. Jag sparkade. Jag slog. Jag rullade runt. Det var då min pappa kom in. Mannen kastade kniven som träffade min pappas axel. Mannen skulle förmodligen haft ihjäl honom om inte några av grannarna hade ringt polisen. Polisen körde in på parkeringen och sprang mot ytterdörren. Då vände sig mannen om och sprang ut i mitt sovrum, sedan ner för korridoren. Jag hörde ett krasch som krossat glas. När jag kom ut i mitt rum såg jag fönstret i korridoren vara krossat. Jag kom fram till fönstret för att sen se honom försvinna in i fjärran. Jag kan säga det en sak. Jag kommer aldrig att glömma det ansiktet. Det kalla onda ögonen. Hans psykotiska leende. De minnena kommer aldrig lämna mig. Polisen är fortfarande på jakt efter den här mannen. Om du ser någon som passar in i beskrivningen i den här historien, kontakta din lokala polismyndighet. Jeff och hans familj hade precis flyttat till en ny stadsdel. Hans pappa hade fått en befordran och de trodde att det skulle vara bäst att bo i en av de finare delarna av staden. Jeff och hans bror, Lou, kunde inte klaga. Ett nytt större hus var man inte att älska. När familjen höll på att lasta av bilen kom en av deras nya grannar. Hej, mitt namn är Barbara. Jag bor tvärs över gatan från er och jag vill bara presentera mig själv och min son. Hon vände sig om och kallade på sin son. Billy, det här är våra nya grannar. Billy sa hej och sprang senare tillbaka för att leka i sin trädgård. Trevligt, sa Jeffs mamma. Jag är Margaret och det här är min man Peter och mina två söner Jeff och Lou. Alla presenterade sig och sedan uppmanade Barbara att de skulle komma över för att fira hennes sons födelsedag senare den veckan. Jeff och hans bror var på väg att invända när deras mamma sa att de gärna ville komma. När Jeff och hans familj var klara med avlastningen gick Jeff fram till sin mamma. Mamma, vad fick du med på att vi skulle komma över och fira deras jäkla unge? Jeff, vi har precis flyttat in. Vi ska visa att vi vill tillbringa tid med våra grannar. Nu har jag bestämt mig och då blir det så. Jeff började prata men hejdade sig i vetskap om att han inte kunde göra något. När hans mamma hade bestämt sig
så blev det så. Han gick upp på sitt rum och hoppade ner i sängen. Han låg där och tittade upp i taket när han plötsligt fick en konstig känsla. Inte smärta, men en konstig känsla. Han avfärdade det som bara något slumpmässigt. Nästa dag gick Jeff ner för trapporna för att få frukost och göra sig redo för skolan. Han satt där och åt sin frukost och fick återigen den där konstiga känslan. Den här gången var den starkare. Den gav honom en liten ryckig smärta. Men han skakade av sig det. När han och Lou hade ätit klart gick de ner till busshållplatsen. De satt där och väntade på bussen och helt plötsligt kom det en unge på skateboard. Han hoppade bara några centimeter över deras knän. De båda ryckte tillbaka i förvåning. Vad i helvete? Utbrast Jeff. Grabben landade och vände sig tillbaka mot Jeff och Lou. Han sparkade sin skateboard och fångade den med händerna. Grabben verkade vara lite yngre än Jeff. Haha, det ser ut som vi har fått nytt kött. Det dök upp två andra barn. En av dem var supermager och den andra var enorm. Ha, eftersom att ni är nya här så skulle jag väl presentera oss. Här har vi Keith. Jeff och Lou vände ögonen till den magra ungen. Han hade det typiska ansiktet som man förväntade sig att en medhjälpare skulle ha. Och här är Troy. De såg på den feta ungen. Snacka om en balja med ister. Den killen ser inte ut som att han har rört sig sedan han kröp. Och jag är Randy. Nu till saken. För alla barn i den här stadsdelen finns ett litet pris för bussbiljetten. Om ni fattar vad jag menar. Lou stod upp, redo för att slåss. När en av Randys kompisar drog en kniv. Jag hade hoppats på att ni skulle vara mer samarbetsvilliga. Men det verkar som behöver göra det den hårda vägen. Grabben gick fram till Lou och tog hans plånbok ur hans ficka. Jag fick plötsligt den där känslan igen. Och nu var den verkligen stark. En brinnande känsla. Han ställde sig upp. Men Lou vinkade åt honom att sätta sig ner. Jeff ignorerade honom och gick fram till Randy. Hörru din lilla skit, ge tillbaka min brors plånbok! Randy lade ner plånboken i fickan och drog fram sin egna kniv. Åh, och vad ska du göra? När han hade avslutat meningen svingade Jeff ett slag som träffade Randys näsa. Han försökte täcka sitt ansikte, men Jeff greppade hans handled och hörde hur den krasade. Randy skrek och Jeff slet kniven ur hans hand. Troy och Keith rusade mot Jeff. Men Jeff var allt för snabb. Han kastade Randy i marken. Keith svingade ett slag mot honom, men Jeff duckade och högg honom i armen. Keith tappade sin kniv och föll till marken skrikandes. Troy gjorde också ett försök att nita till honom, men Jeff behövde inte ens kniven. Han slog bara Troy rakt i magen och han föll ner. Samtidigt som han föll spydde han överallt. Lou kunde inte göra annat än bara titta på Jeff förvånat. Jeff, hur gjorde du? Valtan sa. De såg bussen komma och de visste att de skulle få skulden för det hela. Så de började springa så fort de kunde. Medan de sprang så såg de tillbaka hur busschauffören rusade till Rand och hans kompisar. Jeff och Lou sprang hela vägen till skolan. De vågade inte berätta vad som hade hänt. Lou tänkte på hur hans bror hade lyckats övervinna de andra ungarna. Men Jeff visste att det var något mer än så. Det var något skrämmande. Han hade fått tillbaka den där känslan och kände hur kraftfull den var. Känslan var att skada någon. Han tyckte inte om det, men han kunde inte låta bli att känna sig lycklig. Han kände att den konstiga känslan började avta för att senare hålla sig borta helt för resten av dagen i skolan. Även när han promenerade hem på grund av händelser vid busshållplatsen och även fast han nu troligen inte ens skulle kunna ta bussen längre kände han sig glad. När han kom hem frågade hans föräldrar honom hur hans dag hade varit. Och han sa, med en olycksdådande röst, den var underbar. Nästa morgon hörde han en knackning på ytterdörren. Han gick ner för att finna två poliser vid dörren. Bredvid stod hans mamma och gav honom en arg blick. Jeff, dessa tjänstemän berättar för mig att du attackerade tre barn.
Att det inte var någon vanlig slagsmål. Att du knivhögg dem. Knivhögg dem, Jeff! Jeffs blick föll skamfullt till golvet. Hans mamma förstod att det var sant. Mamma, det var de som drog knivar mot mig och Lou. Jeff, sa en av poliserna. Vi fann 3 barn. 2 knivhuggna. En med blåmärke på magen. Och ett vittne som visade att ni flydde scenen. Vad tror du det säger oss? Jeff visste att det inte var någon idé. Han kunde säga att det var de som hade attackerat honom och Lou. Men det fanns inga bevis på att det var sant. Han kunde inte säga att det inte hade flytt. Eftersom att det var sanningen. Så Jeff kunde inte försvara varken sig själv eller Lou. Jeff, ropa på din bror. Beordrade hans mamma. Det var jag. Det var jag som slog dem. Lou försökte hålla mig tillbaka. Men han kunde inte stoppa mig. Poliserna såg på varandra och nickade. Nå, hunger Jeff. Det ser ut som ett år på ungdomsanstalten. Vänta, hördes Lous röst. Alla tittade upp för att se honom hålla i en kniv. Officerarna drog sina vapen och siktade på Lou. Det var jag. Det var jag som misshandlade de där små jävlarna. Här är mina sår för att bevisa det. Han kavlade upp sina armar för att avslöja skärsåren och blåmärkena. Lägg ner kniven, sa den ena polisen lugnt men bestämt. Lou höll upp kniven och släppte den på golvet. Han sträckte upp händerna och gick över till polisen. Nej, Lou! Det var jag! Jag gjorde det! Tårar rann ner för Jeffs ansikte. Dåligt försök. Jag försöker ta skulden för det jag gjorde, sa Lou medan polisen ledde honom ut till polisbilen. Lou, tala om för dem att det var jag. Säg det till dem. Det var jag som slog dem, skrek Jeff. Hans mamma la sina händer på hans axlar och sa: snälla Jeff, behöver inte ljuga. Vi vet att det var Lou. Jeff såg hjälplöst på när polisbilen förde bort hans bror. Några minuter senare körde Jeffs pappa in på farten. Han såg på Jeffs ansikte att något var fel. Jeff, vad är det? Jeff kunde inte svara. Hans stämband ansträngde av gråten. Istället gick Margaret fram och berättade dåliga nyheterna för honom. Jeff satt kvar där på uppfarten och grät. Han satt där nästan i en timme innan han gick tillbaka in i huset. Hans föräldrar var både chockade, ledsna och besvikna. Han kunde inte titta på dem. Han kunde inte tänka på vad de trodde om hans bror när det var hans fel. Han gick rätt upp till sitt rum för att sova. Han fick inte få det hela att lämna hans tankar. Två dagar gick. Utan ett ord från Lou. Inga vänner att umgås med. Ingenting annat än sorg och skuld. Tills lördagen. Då Jeff väcktes av ett glatt ansikte tillhörande hans mamma. Jeff, det är dags, sa hon. Hon öppnade upp gardinerna för att låta ljuset flöda in i hans rum. Vad händer? Frågade Jeff, urvaken. Det är Billys födelsedagsfest. Jeff var nu helt vaken. Mamma, du skojar eller? Du förväntar dig att jag ska gå på någons unges födelsedagsfest efter det som har hänt? Det blev en lång paus. Jeff, vi båda vet vad som hände. Jag tror att den här festen skulle kunna lysa upp de senaste dagarna. Nu, klä på dig. Jeffs mamma gick ut i rummet. Han kämpade sig för att komma upp. Han valde ut en slumpmässig skjorta och ett par jeans och gick ner för trappan. Han såg hur hans mor och far var finklädda. Hans mor i en klänning och hans far i kostym. Jeff tänkte: varför skulle de bära sådana snygga kläder till en födelsedagsfest för en skitunge? Jeff, tänker du på det där? Utbrast hans mamma. Bättre än att vara överklädd, svarade han. Hans mor svalde känslan av att skrika på honom och gömde det bakom ett leende. Jeff, vi kanske är överklädda, men det är så man gör ett intryck, sa hans far. Jeff grymtade och gick tillbaka till sitt rum. Jag har inga fina kläder,
skrek han. Bara ta något, svarade hans mor. Han såg sig omkring i sin garderob för vad han skulle kunna ha på sig. Han hittade ett par svarta finbyxor som han hade för speciella tillfällen och en undertröja. Man kunde inte hitta en skjorta som passade med det andra. Han såg sig omkring, hittade endast randiga och mönstrade skjortor. Inget som går med finbyxor. Till slut så valde han en vit munktröja och drog på sig den. Ska du ha på dig där? Jeffs mor såg på klockan. Åh, inget tid att hitta någonting annat. Låt oss gå, sa hon och vallade Jeff och hans far ut genom dörren. De krossade gatan över till Barbara och Billys hus. De knackade på dörren och Barbara öppnade. Barbara, precis som hans föräldrar, var överklädd. När de gick in i huset kunde Jeff bara se vuxna, inga barn. Barnen är ute på gården, Jeff. Vad sägs om att du går ut och träffar några av dem? Föreslog Barbara. Jeff gick ut för att se gården full av barn. De sprang runt i konstiga cowboykostymer och sköt varandra med plastpistoler. Han kunde lika gärna stå i en Toys R Us. Plötsligt kom ett av barnen fram till honom och sträckte fram en leksakspistol och hatt. Hej, vill du vara med och leka? Frågade ungen. Nej, jag är alldeles för gammal för det här. Den lilla killen såg på honom med ett besviket ansiktsuttryck. Snälla. Okej då. Jeff satte på sig hatten och började låtsas skjuta på barnen. Först tyckte han bara det var löjligt. Men sedan började han faktiskt ha kul. Det kanske inte var det roligaste han någonsin har gjort, men det var det första som tog bort hans tankar från Lou. Så han lekte med barnen en stund. Tills han hörde ett ljud. Ett konstigt rullande ljud. Han insåg vad det var, samtidigt som Roy, Troy och Keith hoppade över staketet. Jeff slängde leksakspistolen och hatten. Randy tittade på Jeff med brinnande hat. Ha, Jeff var det va? Vi har några ouppklarade affärer. Jeff noterade blåmärket på Randys näsa. Jag tror vi är kvitt. Jag slog skiten ur dig och du fick min bror skickad till anstalt. Randy fortsatte stirra på honom med hat i blicken. Åh nej, jag är inte okej med att vara kvitt. Jag går för att vinna. Du kanske lyckades nita oss den där dagen, men inte idag. Randy hoppar på Jeff och de båda faller till marken. Randy slår på Jeffs näsa. Jeff greppar honom i öronen och drämmer pannan in i Randys ansikte. Han knuffar bort Randy och båda kravlar upp på fötterna igen. Barnen bara skrika, föräldrarna kommer utspringa nu från huset. Både Troy och Keith drar ut sina skjutvapen. Ingen avbryter, eller så skjuter vi, skrek de. Randy har dragit fram en kniv och hugger Jeff i axeln. Han skriker och faller ner på knä. Randy börjar sparka honom i ansiktet. Efter tre sparkar lyckas Jeff greffa tag i hans fot och vrider till, vilket orsakar Randy att falla till marken. Jeff ställer sig upp och börjar gå mot staketet, men Troy tar tag i honom. Behöver du hjälp? Han greppar huvan på Jeffs munktröja och kastar honom genom altandörren. Jeff försöker ställa sig upp men sparkas ner på golvet av Randy. Han fortsätter sparka Jeff i magen tills han börjar hosta blod. Kom igen Jeff, kämpa då, skriker han. Han lyfter upp Jeff och kastar in honom i köket där han får syn på en vodkaflaska som han genast har tag i och slår den i huvudet på Jeff. Slåss! Skriker han samtidigt som han knuffar in Jeff tillbaka i vardagsrummet. Kom igen då Jeff, titta på mig! Jeff höjer blicken, ansiktet täckt av blod. Det var jag som fick din bror att skicka till anstalten. Och nu ska du bara sitta där och låta honom ruttna ett helt år. Du borde skämmas. Jeff börjar resa sig upp. Åh, äntligen, slåss! Jeff ställer sig upp med blod och vodka i ansiktet. Plötsligt bubblar den där konstiga känslan upp igen. Äntligen, han är igång, utbrister Randy och rusar mot Jeff. I det ögonblicket händer något. Någonting inuti Jeff spricker. Alla rationella tankar är borta. Allt han kan tänka på, allt han kan göra, är att döda. Han får tag i Randys lugg och trycker ner honom på golvet. Han sätter sig gränslöst över Randy och börjar slå mot hans bröst. Randy kippar efter andan. Jeff fortsätter att hamra slag efter slag på honom. Blod forsar från Randys kropp. Och han tar sitt sista andetag och slutar röra på sig. Alla tittar på Jeff nu. Föräldrar, de gråtande barnen och även Troy och Keith.
även om de snabbt avbryter sin blick och pekar sina gevär mot Jeff. Jeff ser gevären riktade mot honom och springer mot trappan. Troy och Keith börjar skjuta och Jeff springer upp för trapporna med Troy och Keith tätt bakom. Samtidigt som de skjuter sina sista skott lyckas Jeff slänga sig in i badrummet och tar tag i handdukshängaren och sliter ner den från väggen. Troy och Keith springer in med sina knivar redo. Troy svingar sin kniv mot Jeff som backar undan och drämmer till med handdukshängaren i Troys ansikte. Troy faller ihop och nu är det bara Keith kvar. Han är rörligare än Troy och duckar när Jeff svingar handdukshållaren mot honom. Han släpper kniven och tar tag om Jeffs hals och sedan trycker upp honom mot väggen. Rörelserna får en flaska med blekmedel att falla ner över dem. De båda börjar skrika av blekmedlet som bränner in i deras hud och Keith släpper taget. Jeff torkar sig om ögonen och tar tag i handdukshängaren igen. Han tar sats och lyckas träffa Keith i huvudet. Keith är fortfarande vid medvetandet och faller ner på golvet blödandes. Plötsligt börjar han le. Vad är det som är så kul? Frågade Jeff. Keith tar fram en tändare och tänder den. Det roliga, börjar han, att du täckt med blekmedel och alkohol. Jeffs ögon vidgas samtidigt som Keith slänger tändaren mot honom. Så fort tändaren nödde honom får alkoholen flammor och tar fäste. Jeff skriker av smärta från elden och blekmedlet. Han springer ner för hallen och snubblar ner i trapporna. Alla börjar skrika när de ser honom. Det sista han ser är hans mammas ansikte. När hon och de andra föräldrarna försöker släcka flammorna. Sedan svimmar han av. När Jeff vaknade hade han bandage runt huvudet. Han kunde inte se något, men han kunde känna bandaget på sin kropp. Han försökte ställa sig upp, men insåg att ett dropp satt i hans arm. Han försökte ställa sig upp ändå, men föll istället ner från sängen och en sjuksköterska kom inspringandes. Jag tror inte det är dags att lämna sängen än riktigt, sa hon samtidigt som hon lyfte upp honom i sängen och satte tillbaka droppet. Jeff satt där, utan syn och ingen aning om sin omgivning. Efter flera timmar hörde han äntligen sin mors röst. Gubben, hur mår du? Frågade hon. Jeff kunde inte svara på grund av bandagen, så hon fortsatte. Jag har goda nyheter, vännen. Efter att alla vittnen kunde berätta för polisen att Randy erkände att han försökte attackera dig och Louie vid busshållplatsen, så bestämde sig för att släppa honom. Detta fick Jeff att trycka till. Han kommer släppas imorgon, och då kommer de kunna vara tillsammans igen. Hon kramade honom och sa hejdå. Under de följande veckorna fick han flera besök från sin familj. Till slut kom den dagen när han skulle bli av med bandagen runt ansiktet. Hela familjen var där. Då undrade hur han skulle se ut. Medan läkaren lindade av bandaget satt de alla spänt på sina stora. Och till slut var det bara en tunn bomullsmask kvar över hans ansikte. Vi får hoppas på det bästa, sa läkaren och drog sedan av det sista från Jeffs ansikte. Jeffs mamma skrek vid synen av Jeffs ansikte. Hans bror och far bara satt där helt förstummade. Va? Vad hände med mitt ansikte? Frågade Jeff oroat. Han skyndade ur sängen och sprang in i badrummet. Han tittade in i spegeln och såg anledningen till reaktionerna. Hans ansikte. Det var hemskt. Hans läppar var brända och hade fått en mörk nyans av rött. Hans ansikte hade bleknats och var nästan vitt. Hans hår skiftade från brunt till svart. Han satte långsamt handen mot ansiktet. Det kändes lite som läder. Han tittade tillbaka på sin familj och sedan tillbaka mot spegeln. Jeff, sa Lou. Det är inte så illa. Inte så illa, svarade Jeff. Det är perfekt. Hans familj var lika förvånade. Jeff började skratta okontrollerat. Hans familj har märkt till att hans vänstra öga hade ryckningar. Jeff, är du okej? Okej? Jag har aldrig känt mig lyckligare. Se på mig. Det här ansiktet passar perfekt till mig. Han kunde inte sluta skratta. Han strök sitt ansikte igen. Tittade på det i spegeln. Varför betedde han sig så här? Som du kanske minns, hände det något när Jeff slogs mot Randy. Något i hans sinne gick sönder. Allt som var kvar nu är en galen mördare.
men det vet inte hans föräldrar. Doktorn, började Jeffs mamma. Min son, är han helt okej, du vet, i huvudet? Absolut. Det är ganska vanligt beteende hos patienter som varit med om traumatiska händelser och har fått i sig stora mängder smärtstillande i kroppen. Om hans beteende inte ändras inom några veckor så är han absolut välkommen tillbaka på en undersökning. Okej, doktorn. Jeffs mamma gick fram till Jeff. Jeff, vännen, det är dags att gå nu. Jeff tittade bort från spegeln. Okej, mamma. svarade han. Hon tog honom runt axlarna och tog med honom för att hämta hans saker. Kläderna fanns i receptionen. Detta är vad vi fått in till dig, sa kvinnan bakom disken. Jeffs mamma tittade ner för att se de svarta finbyxorna och den vita hoodie-tröjan hennes son hade burit. De var tvättade och lagda. Hon ledde tillbaka Jeff till hans sovrum och han klädde på sig. Efter det lämnade familjen sjukhuset utan att ana att det skulle bli deras sista dag i livet. Senare samma dag vaknade Jeffs mamma av ett ljud från badrummet. Det lät som någon grät. Hon gick långsamt dit för att se vad det var. När hon kom fram till badrummet möttes hon av en fruktansvärd syn. Jeff hade tagit en kniv och skurit upp kinderna så det skulle se ut som ett leende. Vad håller du på med, Jeff? Sa hon förskräckt. Jeff tittade på sin mor. Jag kunde inte fortsätta le, mamma. Det började göra ont efter ett tag. Men nu kan jag le för alltid. Nu låg märket i hans ögon och de svarta ringarna runt om. Jeff, dina ögon. Jag kunde inte se mitt ansikte. Jag blev trött och mina ögonlock började stängas. Jag brände bort ögonlocken så jag alltid kunde se mig själv. Kunde se mitt nya ansikte. Nu började hon backa bort ifrån honom med insikten att hennes son hade blivit galen. Vad är fel, mamma? Är jag inte vacker? Ja, det är du, min son, svarade hon. Låt mig hämta din pappa så han kan se ditt nya ansikte. Hon sprang till sovrummet och skakade Jeffs pappa till han vaknade. Älskling, du måste hämta pistolen. Vi... Hon tystnade när hon såg Jeff stå i dörren med kniv i handen. Mamma, du ljög! Det var det sista de hörde. Jeff rusade mot dem med kniven och attackerade dem. Lou vaknade av ett ljud. Han lyssnade men han kunde inte höra det igen. Så han blundade och försökte somna om. Precis när han var på väg att somna fick han en stark känsla av att någon tittade på honom. Han öppnade ögonen precis när Jeff täckte för hans mun. Han höjde sakta kniven för att göra sig redo för att sänka ner den i Lou. Lou försökte förtvila komma undan hans grepp. Somna om!